Du måste ge din huvudperson en personlighet för det gör att din läsare kommer att känna att hon hänger med huvudpersonen och det är liksom pricken över i en berättelse. Så hur gör du det? Det ska du få lära dig här. Men innan dess, ta och prenumerera så missar du inte nästa avsnitt heller. Nu kör vi! Förut har jag pratat om att det är viktigt att du som författare gör så att läsaren vill följa din protagonist. Och det är också viktigt att läsaren KÄNNER för protagonisten och därför är det viktigt att du snabbt gör så att vi når botten i protagonisten. Men själva pricken över i, själva klon i romanskrivande är att ge protagonisten, huvudpersonen, en personlighet. För det är ju så här att om läsaren känner att det här är min kompis jag vill hellre vara i den här romanen än med mina kompisar utanför romanen. Då har du kommit långt som författare. Då har du inte bara skapat en berättelse utan du har skapat en huvudperson som når utöver texten. Så hur ska du göra då för att ge din huvudperson en personlighet? Ja, du kan ju börja med att ge huvudpersonen ett speciellt språk, en jargong. Eller ge huvudpersonen vissa later som att hon inte kan stiga upp förrän klockan tolv varje dag. Eller att hon inte kan somna på nätterna. Eller att hon måste ligga i en gummibåt för att kunna sova bra. Eller att hon har ett intresse som påverkar allt. Ett intresse som hon hela tiden knyter an till och refererar till. Det är ingen slump att vi fascineras av Holden Caulfield i Räddaren i nöden, eller Catcher In The Rise som den heter på engelska. Vi fascineras av att han inte kan släppa den här barndomsvännen som helt plötsligt har blivit ihop med en kompis som han inte gillar. Personligheten kan också synas i attityder, så laborera gärna med vad din protagonist har för attityd gentemot olika sorters mat, olika sorters tv-program, olika sorters musik och så vidare. För den attityden, om du renodlar den, så kommer det att göra att den här protagonisten stiger upp över texten och blir precis som en människa i rummet. Du kan också göra så att du begåvar din protagonist med catchphrases, eller en catchphrase som hon återvänder till då och då. Det är ingen slump att Sherlock Holmes sätt att säga Dear Watson har blivit upplyft genom decennier av läsare. Det här är just den personen. För så är de kompisar eller de personer jag umgås med utanför boken. De säger också samma saker om och om igen. Nu har jag pratat tillräckligt. Nu ska du få göra en övning. Gör en lista på tre stycken speciella beteenden, vanor som din protagonist har och som du inte har hört några andra ha. Bra, då har vi pratat om att ge protagonisten en personlighet. Och när du väl har lyckats med det här, då kommer din roman nå nya höjder. Det kan ju vara så att protagonisten har en kompis och med den här kompisen, i det här kompiskapet, så pratar de med varandra på ett visst sätt som de inte pratar med några andra i berättelsen. På det sättet kan du också ge protagonisten en personlighet. Lycka till med romanen!